Välkommen. Vi har väntat på dig, bror. Vi står inför ett vägskäl nu. Guldgrävarna kommer inte kunna leda er rätt. För att lösa gåtan med kristallen måste du ta det svåra beslutet att lämna din bror Erik. Okej, men vad ska jag göra sen då? Vi kommer att återförenas en dag. Men skilda vägar krävs för den närmaste tiden. Du letar efter ett berg och vi ska leda dig dit i dina drömmar. Där kommer du stöta på en man som ska berätta allt för dig. Din bror Erik kommer ta en svårare väg, men det är viktigt för honom. Ja, det låter perfekt. Nu är det dags för dig att gå tillbaka. Vi ses imorgon natt. Bror. Men bror. Hallå, har du sett bror? Han ska måste vara någonstans. Borta. Det är sommar. Jag måste hitta bror. Erik, kan du komma och hjälpa mig här? Jag behöver lite hjälp. Kom. Bastumannen, vad gör du här? Ja, kom och hjälp mig här med stocken. Jag behöver hjälp med den. Jag vet inte, jag tror inte jag orkar hela vägen. Stocken? Ja, starta dag där. Gå. Åt vilket håll? Gå här, ut här. Jaha. Men jag förstår inte, vad gör du här? Ja. Upp, det är bara rakt på. Ja. Var är du på väg egentligen? Min bastu. Din bastu, den ligger ju i fjällen. Min bastu, den ligger där borta. Jag har varit i din bastu, bastumannen, den ligger inte här. Jo, det här är min sommarbastu. Sommarbastu, har du en sån också? Ja, det var klart. Ja. Ställ den här. Ställ den. Jaha, ska vi gå in den här då? Ja. Givetvis. Oj, vilket högt trappsteg. Inte högt för att vara en bass. Alltså, nej, kanske inte. Det
stänger du. När du står framför tidens rand och nästa steg är obekant, det är då jag bryter in och säger hej. När du just har samlat allt ditt mod och korten ligger på ditt bord, det är då jag dyker upp och säger nej. Jag är cliffhanger, vad kul att träffa er. Må ni alla svära högt och skrika efter mer. Om ni tycker jag är orättvis, om ni tycker jag gör fel, så låt mig då försvara mig om ni nu inte ser att ni faktiskt blir belönade om ni kollar på nästa del. Så kolla på nästa del.